och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag öppnar vi Baileys och Harding. Det här är en kalender som jag öppnade för första gången förra året. Och det var en ganska tråkig, men ändå, alltså den är relativt billig. Det var ändå helt okej. Och jag använde ganska många av de produkterna, för det var mycket bad, mycket kropp och så. Så jag tänkte att vi gör ett nytt försök i år. Och den är så himla fin, eller? Den är ljuslila som ni ser, och kolla, så här rosa och rosig och så jävla gulliga. Jag ska ta min lilla näsfåtel som jag har. Och så tänkte jag att vi tillsammans kunde öppna deras adventskalender. Om ni inte vet vem jag är vid det här laget, först av allt, where have you guys been? Jag heter Margareta och så här år köpte jag över 100 stycken adventskalendrar för att kunna hjälpa er att hitta bra kalendrar till ett rimligt pris med bra värde liksom, så att ni slipper att slösa era pengar. Och idag så ska vi alltså öppna den här och se vad det blir utav det. Är ni redo? Passagerarna redo? Med andra ord, det där var egentligen inte passagerarna, vill jag säga. Det där var för er som är lika gamla som mig. Gladiatorerna redo? Utmanarna redo? Förlåt, jag vet inte, jag har varken rökt eller druckit något idag, men man kan tro att jag har det om man tittar på mitt humör. Men ja, lucka nummer ett i Baileys, heter det så? Ja, Baileys, jag tänker bara Baileys. Jag ska gå och dricka lite kaffe och Baileys. Och Hardings adventskalender. Wow. I första luckan så har vi, okej, jag tror verkligen att det här kommer vara lik förra året. Det här är deras jojoba, vanilj och almond oil bath soak crystals. Och som ni kanske vet så, åh, gott, luktar typ vaniljkaramell, lord have mercy. Som ni kanske vet, så bada är ju min och Felix absolut favoritsysselsättning av allt i hela universums liv. Och jag sparar i stort sett alla badprodukter, för både jag och Felix älskar att bada. Sen har vi lite så här syskon, eller jag har lite syskonbad och lite sånt, du vet, som badar mycket också. Så de brukar alltid vara stanna, luktar så gott. Badsalt i första. Här är inte jättelätt att öppna den här kalendern. Jag gillar den här spaten. Jag kommer inte ihåg vilken kalender jag fick den i, men det är vanligt att samla en pincett. Men det här är mycket mer effektivt än att ta sönder 20 pincetter per säsong. Det här är Baileys och Hardings Sweet Mandarin och Grapefruit Body Wash. Luktar ingenting. You don't smell anything! Det ser ut som en rip-off förut på Molton Brown, eller? Vad är min Molton Brown kalender? Har inte jag köpt den än? We'll see. Okej. Okay. Vad ska vi ha då? Åh, herregud, börjar nu inte. Fyran är här nere, kan ni komma ihåg det? Börjar nu för fan inte. Det vet du varför då? Det är svårt att söka med ögonen så här när några har bokstäver och några har siffror. Det går inte att sålla. Jag måste liksom riktigt läsa på alla, men det finns ingen tre. Finns ingen tre. Vilket jävla skämt. Margareta. Magis! Här har vi också då med den här vaniljdoften. Moisturizing body lotion. Oj, vad god! Ni vet, den luktar den här nötiga vaniljen som är fucking en av mina favoriter. Nötigt där från almond oilen, vaniljen och koban tillsammans. Oh, I'm keeping that one. Även om den är skitliten, den kommer att sluta på exakt en dag. Men det spelar ingen roll. Nu ska vi se. Baileys och Harding Sweet Mandarin och Grapefruit Moisturizing Hand Cream. Jag gillar storleken på den här handkrämen. Här luktar mycket mer. Gud, den här luktar jättegott. Jag minns inte att de gjorde det förut. Luktade de så här gott? Det var en specifik förut. Den var ju typ en mörkblå, alltså den mörka flaskan. Duschgel, den slogs vi om den sista flaskan, för vi fick några av samma. Luktar så jävla gott. Den här luktar också jättegott. Älskar storleken på handkräm också. Lätt att slänga ner i handväskan. Fem. Här har vi en liten luxury shower cream i vanilj och almond oil och det. Känns ingenting genom plomberingen. Det kanske bara var bra plomberad. Men alltså gud vad gulliga färger de har valt i år. Tycker ni inte? Jättegullig. Vad betalade jag för den här kalendern? Jag har ju givetvis, precis som alltid, nu öppnat adventskalendern länkat där nedanför i beskrivningen, i reklamlänkar. Så att om ni handlar en kalender så blir jag väldigt tacksam om ni använder dem. Men snälla, det här är lucka nummer 6. Blir jag jätteglad om ni använder dem.
Det här är Sweet Mandarin Bath Bubbles skum. Det luktar inte heller någonting, nu har man bra plomberad gissar jag. Badskum! Nej men okej, jag köpte den här men jag kommer inte riktigt ihåg vad jag betalade för den, men jag tror inte att det var så jättemycket. Så att det känns okej ändå med mixen som det är. En till lila. Luxury Bath Bubbles i vaniljgrejen. Oh my god, du vet, jag är så jävla... Jag är så jävla sucker för vanilj, allting vanilj du vet. Fredrik blir tokig på mig när vi går på typ, jag vet inte, normal eller... Vad som helst, jag bara, åh, vaniljhandkräm, åh, vaniljdusch, åh, vaniljparfym. Fredrik bara, men snälla, hela vårt fucking hem luktar vanilj. Och jag bara, åh, vi behöver mer vanilj. Det kan ju inte bara vara jag som känner så. Allting vanilj är gott. 8. I 8:an så har vi Sweet Mandarin och Grapefruit Luxury Shower Cream. Har vi inte redan fått en sån eller? Nej, det var inte luxury. Undrar vad skillnaden är på Refreshing Body Wash och Luxury Shower Cream. Jag gissar att den ena, alltså shower creamen, är liksom lite fetare än den vanliga, men jag kan inte svara på det. Man har ju ändå jobbat i en butik ganska många år där man kränger krämer och dusch och sånt, och det är standard annars. I 9:an så har vi shower gellen i mandarin och grapefruiten, och den hade vi väl ändå fått. Nej, det är en tredje variabel, va? Alltså skojar de med mig. Det här kommer jag ihåg att det var förra året också, okej, va. I samma doft då, 3 utav de här ser exakt likadana ut. Det är bath bubbles, body wash, shower gel och shower cream. Och jag tror inte att du kommer märka någon skillnad på 3 av 4 i alla fall. Åh, nu blev jag extremt trött av den låga dopamin. Åh. Dopaminkicken är inte så hög idag. 10. I lucka nummer 10 så har vi ytterligare en vanilj shower gel i den här lilla, och jag behöver inte dofta den mer nu då, men där har vi shower gel, det har vi inte fått eller. Bath bubbles body lotion. Väldigt same same, alltså jag fattar inte. I will never fatt. Det här kommer jag ihåg, hade vi inte exakt den här konversationen förra året. Sen har vi också fått en, det gör mig glad för att jag gillar den här doften ändå. Det här är vaniljdoften i handkräm. Den ska vi plombera upp. Gud, vi har lite handkräm. Upp. Åh, jävlar vad gott. Det luktar som en sån riktig, ni vet, vaniljmunk. Alltså på ett bra sätt. Jävligt, ni vet, så här söt och smetig i doften. Karamellig i doften liksom. Älskar, 10 av 10 på doften. Handkrämen kändes också bra. Jag ska ställa den åt sidan så att jag kommer ihåg att jag har plomberat upp den. Very nice. Det luktar gott, jag luktar som en cupcake nu. Det är vad jag luktar, jag gillar det. Tycker det är nice. Nu är jag jättekladdig, hur ska jag klara av att öppna den här nu då? Jag bara glider ju redan runt. Skitdumt. Här har vi fått bath bubbles igen i förra doften. Sweet mandarin och grapefruit bath bubbles. Hade vi inte fått det eller? Nej. Jo. Men varför är det här? Okej, vad är det för skillnad på bath bubbles och luxury bath bubbles då? I don't understand. I do not understand. 13. Foot lotion också i vaniljdoften. Det är väldigt mycket same same, honey. Det är väldigt mycket. Jag tror att det är typ så här. Jag kan inte titta på ingredienserna till exempel. Men hur stor skillnad kan det vara på den här ingredienslistan som inte står med på förpackningen? Är det ens lagligt eller? Ingredienslistan måste väl stå någonstans. Räcker det med att det står så här? Nu spoilar jag för mig själv, fuck it. Jag ska bara se vad skillnaden är. Hand cream är här. Och foot cream, jag vill bara veta vad skillnaden är ingrediensmässigt. Vatten, vatten, mineralolja, mineralolja, alkohol, alkohol, sterat, acid, glycerin, karbomer, patanol, glykol, perfume. De är exakt likadana. Handkrämen och footlotionen är identiska. Ingen skillnad på ingredienslistan. Det betyder inte att de behöver vara exakt likadana på insidan. Men du kommer inte få något annat resultat. Du kan använda handkrämen på fötterna och fotkrämen på händerna. Inga konstigheter. Ja, jävligt spännande. Eller? Har ni lärt er det? 14, vad har vi här då?
Vi har en liten shower gel till i mandarindoften. Vad vill ni att jag ska säga? Vad är ert önskemål när jag öppnar så här? Herregud. 15. Den här kalendern kommer vara jättebra att köpa när den är nedsatt sen 50%. Moisturizing hand cream, återigen i vaniljdoften, de som jag redan har öppnat och testat. Inte super mycket variation i den här, så att säga. Sen har vi en body butter, det var första eller? Eller? Ja, moisturizing hand cream, body butter i den här grape doften då. Oh, den luktar gott alltså. Jag kanske kan spara någon. Eftersom jag har gnällt högljutt över att jag inte fått några handkrämer den här säsongen, så kan jag ju spara några. Sen har vi en luxury bath milk. I den här vaniljdoften. Ja. Luktar jävligt gott kan jag säga här inne. Den luktar löjligt gott. Det kan inte ha kostat många kronor för dem att producera den här. Alltså det kan inte det. Det är helt omöjligt. Sen har jag också här i foot soak crystals. Samma då gissar jag formulan är. De har bara valt olika. Som de vi fick innan. Luktar sjukt gott alltså. Började då strångt med att jag var peppig och glad och jäspig och här vad ska jag. Det blir ju så här jäspig vet ni. Jag är alltid trött så här års. Because I work very hard. Men jag jag jäspar bara när jag har tappat dopamin droppet liksom. Body wash i vaniljdoften. Herregud. Jag har aldrig varit med maken på samma skit i samma lucka. Vad ska jag säga om de här sakerna? 20. Där har vi bath milk ifrån grapefruitdoften. 21. Body wash i den här första vanilj. Knark vanilj. Det är mitt knark. Andra brukar heroin, jag brukar vaniljdoft. Bath bubbles i mandarin. No surprises here, hörni. Och sen har vi 23 och 24. Vi har foot lotion. Jag la den på marken, men vi har foot lotion i mandarindoften. Och sist, men absolut inte minst, så har vi cleansing soap i vanilj. Är det här en hårdtvål då, eller? Obviously. Eftersom den är i en kartong, eller? Man bara, god jul, här var en hårdtvål. Som i och för sig luktar fucking gott, men ja. Jag vet ni vad, skippa den här kalendern. Det här är en av de tråkigaste kalendrarna jag öppnat i år. Säkert mycket du kan använda och så, men fattar du vad lika produkterna är? Det känns som att du har fått 4 produkter i den här kalendern typ, för att allt bara är samma. Det ser likadant ut, det doftar likadant. Förpackningarna är lite olika, that's it. Allt annat är exakt likadant. Och jag är helt övertygad om att det är fler produkter som har exakt samma formulering på de olika sakerna. Till exempel, jag ser här direkt att fotsaltet och badsaltet vanliga är precis samma produkt. Så vi skippar den tycker jag, så vidare vi inte kan köpa den då på 60% rabatt i, sist på Black Friday liksom. Då kan vi köpa den, fylla upp våra badbubbles liksom förråd. Tack för att ni tittade, så ses vi igen snart.